Ja, hej så mycket. Sök på YouTube. Okej, det här spelet. Inte kommer så mycket på min kanal. Det är för You Unlock Steel. Jag har ju inte att ni ska se när jag gör de här. Den här är jättejobbig jag gör. Nu har jag lite pengar. Little Forager, ett spel som jag fick igår. Och jag vet inte riktigt hur det går. Om ni vill se på andra sidor så finns det på Stamsite och Tommy kanal. Så de spelar också det här. Lite. Det är en hel serie på det här. Det här är ett så här litet avsnitt. Bara för att se om ni gillar det eller inte. Så snart kommer jag åka till Thailand. Då kommer det inte alls bli så mycket. Då kommer det inte alls bli mycket. Jag tror inte jag kommer göra en nästa video. Vi börjar med den. Nej, vi börjar med den här. Jo, Unlock. Vänta. Pengar är ganska viktigt för att jag är. Jag har spelat här. Jag säger det här lite tidigare. Tumma upp om ni inte redan har gjort det. Likea. Likea och prenumerera. Det är bra. Och mitt trä. Jag tänker lite mer trä. Det här är ett litet glömt avsnitt. Och den här videon kommer inte att bli så lång. Ska jag prova? Ja. Några minuter till. Men det sista vi typ gör kommer vara där. Sen kommer jag avsluta. Eller när vi kan minna det. Vi kan inte göra det än. Vi hugger lite trä så vi kan göra det snart. En lock. Min. Och det kostar 10 000. Men innan vi gör det så ska vi avsluta. Så like om ni inte redan gjort det. Tumma upp om ni gillar den här videon. Tumma ner om ni inte gillar den. Så ses vi i nästa avsnitt. Och prenumerera om ni inte heller redan gjort det. Då ska vi bara äta. Jag ska bara kasta ut lite sen förutom mig. Så. Så, ses vi nästa avsnitt. Så. Avsluta. Vi kan köra lite till. Jag kan nog satsa på min.
han kommer att sluta när som helst. När han slutar. I sändning kommer jag kolla med oss. Men jag kommer att sluta när som helst. Så jag kommer inte säga så här hej då. Men jag har sagt det här. Så nu vet ni. Tumme upp och allting annat. Jag ska göra såna här, rich, en dag, det räcker. Jag kommer att sluta när som helst. Jag kommer säkert bli såhär 10 minuter eller någonting. Det är såhär för långt avsnitt. Tio, vi har en, vi har tre. Nu har vi fem till. Då ska vi överhämta lite sådana här. Sju. Jag har 11 coins. Jag har lite mer coins. Då kan jag göra en till värld. Just det. Det är en screenshot. Och då kan vi göra en mil. Nice! Och då kan man göra en mil. Jag vet. Fan, jag är hungrig. Jag ska börja bygga klart det, så ska jag äta. Vi skulle fixa coins. Så där. Ska vi ta ner här. Sen kan vi börja coins. Coins. Tips, men jag glömde att göra kolon. Men jag har lite kolon här. Så mycket kolon jag har. Vi kan faktiskt göra så här. Nej. Fem. Jaha. Jag har typ. Oj. Så jag så här. Jag har 4. Då blir jag så. Så. Jag ska börja kasta lite för det jag fixar. 5.